Jag har en ny hårfärg. Jag vet inte hur bra det syns. Men ni vet det där glosset som jag snackade om. Jag hade i det igår. Och så här blev håret. Det ser lite olika ut beroende på vilket ljus. Men nu är mitt hår mer typ samma nyans genom hela håret. Alltså jag var livrädd när jag la i det här. Men det blir jättebra. Jag hade ju min naturliga hårfärg. En utväxt på typ så här långt. Och den har inte direkt ändrat sig liksom. Jag fokuserar inte den så jättemycket i botten. Målet är ju att jag ska låta min naturliga hårfärg växa fram igen. Det jag la i var typ så här perfekt match till mina rötter. Så nu har jag ju typ ungefär samma nyans genom hela håret. Och det är jag så himla nöjd med. Det var precis det jag ville ha. Och kolla så himla glansigt håret är också. Jag är så sjukt nöjd. Jag är så himla stressad idag. Jag har så mycket jag måste hinna med innan klockan 2-ish. Så jag behöver börja beta av min lista efter jag har ätit. Och så har jag även så här en tid att passa typ. Vi ska vara i Trelleborg hos mina föräldrar typ lite efter 3. Så nu har jag så här en tid inprintat i huvudet också som jag går och väntar på att det händer. Jag hatar att ha tid att passa till, alltså så här senare på dagen. Det är det enda jag kan tänka på. Dagens outfit är jätteenkel. T-shirt med jeans. Jag älskar de här jeansen. Jag kommer leva i dem till resten av livet nu. Jag har faktiskt ett paket här som jag tänkte, jag har bara öppnat det för att kolla så allt var i. Men jag tänkte att vi skulle öppna det tillsammans för jag har beställt lite kläder. Så det här är typ bara så här de perfekta baskläderna. Så vi börjar med en tjocktröja. Ska vi se. Jag var väldigt så här osäker på storlekarna. För att jag vet att Hollister har ganska små storlekar. Så jag var väldigt så här osäker på vad jag skulle ta. Men den här i alla fall tror jag är storlek XXL. För jag tänkte att det är ju skönt att ha såna här i väldigt så här oversize. Men vi testar och ser. Jag ville liksom heller inte att den så här skulle vara alltså tight på något sätt. Jag hade helt klart kunnat också ta en mindre storlek faktiskt. Men det är ändå så här skönt att ha någonting som är så här stort. Ja men den här. Vad fan skitsnygg ju. Så här perfekt vardags hoodie höll jag på att säga. Men det är ingen hoodie. Men ja. Vardags tjock tröja. Jag vet faktiskt inte vad. Jag kommer inte ihåg vad denna kostar. Alltså det står ju priser här. Men det står inte vad den kostade på rean. Men originalpriset var i alla fall 45 euro. Sen har vi en till tjocktröja. Och den här tog jag storlek L. Fan, den här var snygg. Vad står det? Miami Beach. Testar vi denna. Det är typ samma modell som den andra. Men nu kommer inte denna vara lika. Eller jo, den här. Fan, den var typ lika stor som den andra nästan. Eller? Kanske pyttelite tajtare. Och typ lite mindre i armarna skulle jag vilja säga. Men annars ganska lik. Den andra. Fan vad snygg. Jag älskar den här. Alltså jag har ju så här aldrig någonting att ta på mig. Bara så här när jag är hemma och ja. Så här vardagskläder ni vet. Jag sparar liksom så här mina kläder. Så att jag har någonting ordentligt att ha på mig när jag filmar. Men de andra dagarna så sitter jag så här i söndriga pyjamas. Det här var fan riktigt välbehövligt. Jag glömde säga vad den här kostar. Den kostar 45,95. Jo, jag har för mig att det var något erbjudande på den också. Sen så har vi en bara plain t-shirt med ett litet märke. Den här tog i storlek L. Sen man klarar sig inte på shoppan. Alltså Hollisters kläder är ju så här. Alltså de har verkligen det mjukaste materialet någonsin. Så där är en liten detalj här som jag tyckte var lite så typ så här sriracha. Flaska. Ser det lite ut som. Annars så är det bara så här en liksom tight t-shirt. Vad kostar den? Jag tror inte jag sa det. 19,95 euro.
Sen så har vi ett linne. Vitt med spets. Jag tror den här är storlek L. Och jag tror också den är lång. Man kunde så här välja om man vill ha short eller lång. Så jag tog lång. Och den här kostade 17,95 euro. Alltså för övrigt, paketet kom jättesnabbt. Det skickas ju inte liksom inom Sverige. Så jag blir jätteförvånad över att det gick så himla snabbt. Det här är ju så här perfekt linne liksom på sommaren. Bara till att ha så här och typ, ja, jeans kanske man inte vill ha om det är jättevarmt. Men shorts eller någonting och sen bara sånt här linne. Men det har blivit lite kallt nu. Jag sa faktiskt att nästa vecka skulle det faktiskt bli runt 20 grader igen. Men just nu har det varit typ så här 14 grader och jag fryser ihjäl. Så jag kan inte riktigt läge för det här linnet just nu. Men jag köpte 3 långärmade tröjor som jag tänkte att jag kan ha det här linnet under. Och den första tog jag i storlek XL. Den här kostar 25,95 euro. Och jag tog den här i XL för att de här såg ut att vara mycket, alltså de här var inte lika långa. Och de såg ut att vara mycket tajtare än de andra. För de tog jag bara i L, men vi testar. Den här är liksom mer kroppad. Så jag tänkte det var nog smart att liksom gå upp en storlek. Fan vad skönt material. Ja, alltså den här är liksom, den är ganska kort. Den är, linnet är nästan längre. Alla de här tröjorna är liksom så här öppnade så här. Så då tycker jag att det är snyggt att ha ett linne under som har spets som liksom sticker upp så här. Jag tycker det är perfekt under en sån här tröja. Och som sagt, jag tog den här gröna färgen. Jag kände att jag ska inte bara köpa kläder som liksom är typ svart, vita, utan jag behöver någonting med lite färg. För det kan faktiskt vara lite kul. Sen de två sista. Är liksom samma modell men två olika nyanser. Vi kan börja med den mörkblåa. Och de här kostade också 25,95 euro. Men ja, ni kan se här att den här är liksom mycket längre. Och den här är, alltså det är inte samma material som på den andra. Så de här är mer typ stretchiga. Och inte lika tjocka. Så det var faktiskt smart av mig att jag tog XL i den och L i dessa. Och armarna är även mycket längre på de här. Alltså jag älskar så här tröjor som har jättelånga armar. Så man typ så här kan, man kan ha dem så här. Så man typ kan gå upp med händerna så här. Det är så himla mysigt. Men det är samma sak här. Det är liksom, like, jag bara, vad fan är det? Men det är storleken. Men där är liksom knappar. Och sen de, ja, uppknäppta där, så är det jättefint med ett linne under. Den tog jag även i den här vinröda färgen. Sen så fanns den även i grå. Men det tyckte jag var lite så tråkigt. Så här har vi den vinröda. Också så här långa armar och härlig. Just den här detaljen här tycker jag är väldigt fint. Och nu har jag liksom så här varenda outfit planerad i resten av mitt liv typ. Så det var allt för min lilla shopping. Jag har även tänkt att jag ska typ så här tracea en del av tröjorna. Och sen när jag har liksom fått i ordning med min symaskin och har alla grejer till den och sånt. Så tänkte jag att jag ska köpa liknande tyg och försöka sy sån här tröjor själv. För att jag gillar verkligen den här modellen och hade gärna haft det liksom fler nyanser. Så det får bli ett litet projekt till senare. Jag ska vara duktig och hänga in kläderna direkt. Så jag tar bort prislapparna och hänga in kläderna. Det behöver en sax. Alltså den här garderoben är kaos. Jag måste ta en dag och organisera här. Jag ändrade för att jag hade ju inte den här sektionen här uppe innan. Men eftersom jag gjorde om i garderoben och gjorde annat där så fick jag den här sektionen fri igen. Så då kunde jag sätta upp den här. Och sen så har vi köpt 2 nya såna här backar ju för ett tag sedan nu. Men det har jag inte hunnit få in här än. För de tycker jag ska ha här och så ska jag underkläda där. Och sen så ska jag liksom så här göra om. Alltså det här hänger bara, det ska inte hänga här utan det ska vara där. Och så ska jag göra om, ja, allt i princip. Och ja, hänga in allting mycket bättre
och organisera lite och så. För att just nu så är allting bara hull om buller. Och typ så här, alla mina klänningar har jag bara så fått lägga på min byrå. För att de får längre inte plats för att en sån här sektion står liksom där inne också. Och det är där jag tänkte att jag ska hänga mina klänningar istället. Men jag behövde en till sån här stång för att kunna göra det. Och det har vi köpt. Jag har bara inte satt dit den än. För att ja, tiden har inte funnits. Man kan inte ha tid med allting. Jag har haft väldigt mycket att göra. Så det, ja, det bara är som det här inne. Vi får se när jag tar tag i det. Oj, jag kanske ska ta bort såna här klistermärken också. Det är ganska pinsamt om man är ute och går med de där lapparna. Det kanske man inte vill. Vill du veta en skitrolig sak? Igår så släpptes de nya iPhone 16. Min telefon har ju varit sönder väldigt länge nu. Jag vet faktiskt inte vad som har hänt. Men alltså själva uttaget till laddsladden fungerar inte. Och jag har liksom så här testat allt. Försökt rengöra och bla bla bla. Men där är liksom något. Där är något fel. Så jag har ju haft en sån här typ QR, vad heter det, QR-laddare, sån som man lägger telefonen på. Men alltså det, alltså så här telefonen, om den inte ligger på exakt rätt plats så här slutar den ladda. Jag måste ju ha min telefon när jag ska somna och typ ha på någon YouTube-video och så att jag kan somna till det. Och alltid när jag sover så glider liksom telefonen av laddaren. Så det är jätteofta jag bara så här. Antingen vaknar upp med att jag har typ så här 1% och telefonen håller på att dö. Eller så vaknar jag inte alls för att telefonen har dött under natten. Och mitt alarm har inte ens ringt. Så det är lite så här frustrerande. Jag har ju Sebbes gamla telefon. För jag fick ärva hans telefon för den var bättre än den jag hade. När han bytte till ny. Så den är ju liksom så här, den är väl använd. Så det är inte så konstigt att den har gått sönder. Men sen då Sebbes telefon som ändå liksom så här var ny. Han hade inte ens hunnit. Han har gått nu flera månader och betalt på den. Och den har inte fungerat. Men sen har det ändå gått över. Alltså tiden på att man kan få det fixat. Alltså så här med garanti. Garantin hade gått ut heter det. Men han fick tillbaka lite pengar på försäkringen i alla fall. Men ja, han har i alla fall haft min gamla telefon då. Och sin söndriga telefon. Så han har haft det jävligare än vad jag har haft i alla fall. Så igår när de nya telefonerna släpptes så beställde faktiskt Sebbe en 16 Pro Max till sig själv. Och sen så beställde han en 16 Plus till mig. Och den är rosa. Så taggad på det. Och jag är så taggad på att ha alltså, så här, en fungerande telefon. Och kameran ska också vara skitbra. Vilket jag är taggad på. För ibland så använder jag min mobil när jag filmar till vloggarna. Typ om, som ni såg innan. När jag använder denna kameran till att filma någonting annat. Så filmar jag med mobilen. Eller ibland om jag bara så här, är och handlar lite snabbt. Eller är iväg så är det lättare att ha med mobilen än hela kameran. Liksom. Så jag är jättetaggad på att testa kameran sen också. För kvaliteten är lite så med min kameran har ju liksom hunnit utvecklas mycket på de här åren nu, så jag hoppas att det kommer att se bättre ut. Den skulle komma om typ 2 veckor. Så vi får se då. Vi båda två är så jävla glada över att vi ska ha liksom så här fungerande mobiltelefoner. Planen var egentligen att jag skulle få ärva Sebbes den telefonen han har nu, för den är ju liksom fortfarande bra om den inte hade gått sönder. Och så gjorde den det. Det blir det tyvärr lite tråkigt att vi båda två behövde nya telefoner. Eller egentligen jag sa såhär, jag bara jag kan fortsätta ha mina. Alltså jag såhär, jag dör inte av att min telefon inte går att ladda. Det är bara såhär ilandsproblem liksom och störande. Men jag kan ju liksom fortfarande använda den. Det blev en ny, helt ny telefon ändå. Så det är jag väldigt glad och tacksam över. Jag ska ta mig an den här hörnan nu. För nästa grej att måla är här. Fortsätta liksom på den väggen. Så jag ska flytta på alla saker.
Det är bra. Jag tar en liten paus nu, jag har maskerat ganska mycket och jag har hunnit slipa och spackla lite bara så att det liksom hinner torka till när jag ska börja måla. Jag har mer att maskera hela den här biten, alltså bakom här. Jag behöver flytta på detta och maskera där också och ja, här. Ja, och egentligen här också ju. Okej, det var fan ganska mycket kvar. Jag tänkte om jag är nästan färdig, men det var fan... ja, det var inte ens i närheten av klart. Men jag måste göra lunch nu, för vi ska snart åka. Dimma! Vi har massa saker som vi också så här behöver komma ihåg att vi ska ha med oss. Så vi ska inte glömma det. Och sen så, nu står ni på den här förpackningen. Men Sebbe köpte hörlurar till mig, men alltså de var verkligen skitdåliga. Så vi ska lämna tillbaks dem. Vi kör ju förbi Väla när vi ska ut på E6an. Så vi måste skriva ut det kvittot också. Här är hörlurarna som jag snackade om. Det var de här. Från Sony. Och jag har bara hört så här jättepositiva recensioner från andra människor som har dem. Och samma sak med Sebbe. Så vi bara blev så jävla förvånade när vi testade dem och insåg att alltså så här noise cancellingen var skitdålig. Vi liksom bara så här, alltså har vi ens satt i... igång dem. Och vi bara så gick igenom alla inställningar och kollade på flera videos och bara så testade och vi bara, alltså de här suger. Liksom vi såhär jämförde med Sebbes, han har såhär AirPods Pro eller vad fan det är. Och liksom noise cancelling på dem var 1000 gånger bättre. Och då är det liksom så här, alla säger att noise cancellingen på de hörlurarna inte är bra, utan typ de på Sony ska vara mycket bättre. Men så var det inte. Det här är det jobbiga. Jag behöver skaffa en längre sån här sladd. USB-sladd till skrivaren. Vi ska även ha med den här kattsanden. För våra katter. Vägrar att använda den. Alltså den här var jättebra. Selma använder den. Den funkar skitbra, men Siri vägrar använda den. Hon kissar på golvet istället. Så vi kan inte ha den. Så vi ska ge den till mina föräldrar så får vi se om deras katter vill använda den istället. Väldigt tråkigt. Man har köpt två hela påsar. Men så kan det vara. Jag ska fortsätta maskera här lite innan vi ska köra. Allt är faktiskt maskerat nu. Jag satt hela vägen där tills där jag faktiskt redan har målat. Jag har satt i taket, överallt, så här, här. Och sen så har jag spacklat i en hål och här hade tapeten gått sönder lite, så har jag också spacklat. Alltså jag vet inte vad det här är egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Men... jag ska försöka så här måla runt om här, för jag vågar inte riktigt ta ner det, för jag vet inte. Ja, har ingen aning vad det är faktiskt. Och sen skåpen har jag satt så här i mitten. Jag har inte direkt något ställe att ställa dem på, så jag tänker att de får stå där. Och sen så ska jag bara lägga
papper här sen. Kanske ikväll. Vi får se när vi kommer hem. Jag sparade ju det andra pappret jag redan har använt. Och sen så har jag ju en hel rulle där. Så jag har allt jag behöver i alla fall. Så låt oss köra till Valla. Alltså är du dum i huvudet? Oj, men gud. Ja, men hon bara körde ju. Ja. Det gick väldigt smidigt och lätt att lämna tillbaka hörlurarna. Så nu åker vi mot Trelleborg. Tacka. God morgon. Ragdolls. Ja, tack. Hej Stora. Cirkulärbutik också i Retina. Där vi bara säljer second hand. Så när vi bara är på 2014 så tror jag inte ens Ingvar brydde sig om det att titta. I vägen när jag försöker se Liquid spela Dota. Flytta dig. Kärri. Jag är starkare. Då var det Stora. Och han får definitivt inte så här. Och hur länge sen nåt? Mycket grejer. Nu är vi hemma hos våra barn igen. Som luktar en massa för att vi luktar annan misär. Jag behöver fixa en sak här. Vid datorn kom på att jag hade glömt att schemalägga ett... Ett inlägg. Jag ska bara lägga upp så här om min senaste video. Eller så att det kommer upp imorgon. På morgonen. Anledningen till att vi var i Trelleborg var egentligen för att vi skulle byta bil med våra föräldrar. Vi har inte samma föräldrar. Vad tror du att du är från Trelleborg? Ingen incest här. Vår bil som vi har ska på service. Så vi lämnade den hos dem. Så fick vi låna deras bil. Så ska vi ha den i en vecka. Så kommer de igen på söndag. Och byter bil med oss. För den ska på service i Malmö. Så Rogge ska ta den på service. Så det är lättast att göra så här. Och sen, vi har ju också haft jättemycket problem med att vi inte kan använda vår så här sportspot. Där spolarvätskan kommer ut. Så Rogge skulle testa och köra någon lufttrycksgrej. Och se om det funkar efter det. Om det sitter någon skit liksom någon annanstans. För vi har ju testat allt vi kan göra med nål och sånt här och det har inte hjälpt. Så förhoppningsvis hjälper det att vi kan använda det senare och slippa ha en sportflaska och gå ut och sporta på rutan. Alltså katten. Ja? Du tycker det här ska gå ut eller? Ja! Käften! Gå därifrån! Katterna blev galna nu när vi kom hem. Signe var faktiskt jättekälla mot mig. Hon brukar alltid vara jätterädd för mig, men hon låg och sov så här med mitt ben och sånt, så jag luktar jättemycket av andra katter, så de har varit på och luktat på mig som fan. Jag har jättemycket huvudvärk, men inte dig. Klockan är 11:45. Det blir jättesent. Jag brukar inte vara uppe så här länge. Hej min sötta Emma, hej min sötta Siri, hej barnen. Jag kommer ju tyvärr inte hinna göra mer här idag. Utan det är faktiskt sovdags för mig nu. Så jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.